Nej, det var strykningen. Så hon gick bara in och det. Kan du ta på dig? Jag köpte en ny donut där. Jag fick en donut. Den är den men första gången hoppade det. Det var bara en kris. Nej, du köpte en ny. Jag tror kanske den här ska vara den gott av. Sådan en tält som den skulle vara ytterst. Det var väldigt dåligt. Det var för tjukt hår. Ja, precis. Men där får du ju sånt. Då var det lite mer sånt. Men du blev satt när vi ser det. Då var det liksom vi aldrig på mig. Men du vet. Det såg inte mer sånt. Det var det inte. Den kom hit till det va? Jo då. Ja. Vi ska bara lära oss hur vi ska göra. Var det ingenting noen steder? Oi, oi. Nå melder meg i to. Du har byttet litt kjøpere. Jeg kan ta av deg jakka nå, for det blir så varmt. Det er ikke noe ved denne. Den er greia. Jeg bruker den igjen. Den er så vidt over, ja. Eller ikke den bruker den her? Nei, det går bra. Jeg har også hentet noen manspray, var det? Ja, det har vi. Har jeg hodet ditt? Det måtte jeg gjøre med en forrige. Fordi jeg fikk en liten pusse. Jeg fikk en snap-up, da. Jeg hadde det hårdt rollet, vet du. Jeg var dritt i manspray, så var det i stallen. Så bare sprøyte på med showshine og bare... Oi! Ja.